Mothman, here we go again, my own. Har du tänkt hur äckliga Roadtoads är? Here we go again, my brother. Starta, döda alla grejer du kan hitta. Vad tror du jag håller på med? Ett par redan. Let us light his holy beacon with the radiance of the fireflies. Let our beacon. Och två stycken av en Roadtoad. Okay, jag kommer fan aldrig mer först third person. Fan omöjligt att aima. Ja, det är för dig ändå. Va? Det är för dig ändå. Vänta, du kan väl luta alla som jag också dödar. Why are you an ass? Jag skämtar. Everybody knows you don't have any sensitivity of aiming. You can't even land a single shot, man. Jag skämtar. So stop bully. Why are you bullying me? I joke, man. I not mean anything. It not funny, though. Jag vet, men ja, då. Det är kul. Jag kommer leverera den här nu. Jag one-tappar inte en road rush med en moon punch med power armor. Okej. Okay. Fick en. Vad 17? Va? Ja, jag depositar 17. Jag hoppar ut med power armor. Om vi ser alla långsam i den. Ja, det är fan sant. Man wasted bara fusion cores. Ja, men blet Roadtoad. Ja, han fick det. Han skjuter på den och vände. Nej, den ser ju. Han är, de är inte döda än. Ja, oh, tack. Får du? Ja, oh, vänta, nej, vi delar loot i dem. Så om jag plockar upp någonting kan inte du plocka upp det. De här delar vi looten i. Jaha. För jag har gått och kollat till alla du har dödat. Jävla Roadtoad. Ta han! Han tog sönder min armor. Jag har inga screws att reparera med. Det spelar ingen roll vem som tar allting, för vi kommer ändå lämna er till det. Till God above. Ja, det är ett gratis. Jag spånar honom nu. Vadå? Har du tre allt man behöver? Va? Kom upp hit. Jag tror vi har allt man behöver. Ja, vänta. Jag måste gå upp dit och sen ta mitt power armor. Ja, nej, jag hade bara 12. Jag trodde jag hade mer än så. Okej, nej. Då måste vi ha 21 till. Nej, jag tror jag har typ 12 också. Yeah. Cutting fluid, yeah. Vi behöver två till. Två till, let's get them. Ett skettiskt bröd. Where are they at though? En firefly. Där är han. Två fireflies, vi har det vi behöver. Har vi? Okej, jag kommer. Kör. Upp. Men jag måste ju springa. Alla mina armor på väg att gå sönder. Varför vill ingen trada sina screws med mig? Jag undrar vad som händer.
Whoa! What that on? Vänta, vad händer nu? Jag klarade mission, men vad hände? Nej, du, jag går ner och kollar. Oh, han är ju här! Why is Mothman? Va, är han? Hoppade du ner, din dumma ävel? Nej, men kom, skynda, vad fan, långsamma fan. Okej, okay, ups. Kom igen. What the fuck? I feel a little bit sick right now. Så vad gör han? Why you exist, man? Vänta, vad händer om jag skjuter honom? Det gör det inte. Han är någon sorts Mirelurk. Nej, det är han inte. Jo, ser du inte hans jävla grejer? Han är någon sorts Mirelurk. Han är en muterad moth. De tog Mirelurk del och satte på dem. Ja. Jag står inuti han! Vänta, vänta, backa. Wow! Okej, okay, ingenting händer om man slår honom. Ey, du move, man! Ska jag skjuta han? Ska man inte kunna möta Mothman? Eller något sånt där. Ska vi skjuta han? Skjut du. Han tog ingen damage. Du move, man. Alltså... Vänta, man kan... Jag måste döda en feral ghoul. Just det, om du vill så kan du äta den med cannibal. Det är faktiskt en option hon gör dig. Gör du, testa äta henne. Vad ska jag äta för något? Men seriöst, vad gör du? Spånar du bara, liksom... Well, you've learned a bunch of stuff about raider tactics, and I've got to say, they all seem ridiculous. Jag är jätteförvirrad. Really entertaining to watch from here. Were they effective? I guess so. You survived, didn't you? Ska du göra något? Ja, ah, där. Speak or drows. Optional. Eat cannibal perk and cannibalize a feral ghoul. Vad ska jag göra med den här snubben då? Jag vet inte. Han blir sur. Uh-huh. Jag trodde man mötte honom. Jag trodde han blev liksom en farlig form som blev jättestor när man mötte honom. Ska han bara sitta eller va? Optional. Equip cannibal perk. Vänta, vart är feral ghoulen du döda? Vänta, jag vill också... Nej, jag... Hörru du, jag vill äta han. Du kan ju inte. Jo. Ja, man... Ja, alla får den. Man får den av att hjälpa henne. Ja, då kan vi vara cannibalized friends. Nej, fy fan, jag tar hellre... Vänta, varför tar vi inte en bild för fan? För jag ska äta upp en sån här kropp först. Ja, men du får skynda dig. Ja, för fuck, se. Okej. Okay. Det var jättetrevligt, det är jättegott. Kommer du? Kommer. No power armor this time, okay? Nej, fuck off. Nej, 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 ingen power armor. Vänta, min power armor kan stå i bakgrunden. Nej. Jo, fuck you. Jag ska ha det. Okej. Okay. Jag får stå här. Jag ska stå nära honom så det ser ut som vi är homeboys.
Nej, han försvann! Jaha. Fuck, kan inte ta en bild? Nej, för att du var ju tvungen att äta. Ja, och du var tvungen att sätta upp din power armor, så skynd mig. Ja, men du var ju tvungen att äta. Ja, men du äter alltid människor, så vi båda, vi skyller på varandra, så då kan jag slå ut, så vi skyller inte på någon egentligen. Nej, du tycker... Det var du som lärde mig, men... Jag blev osynlig en sekund där. Ja, men det är väl för att du har en stealth armor. Super stimpack, stimpack, dirty water. Du är inte fan god ut. Var det gott att äta? Nej, fy fan, heller.